1384 eller 1362, det är lite långt att läsa. Men ni har sett där att det finns y, det är lika med antalet arter. X är area kilometer i timmen. Och c och a är konstanter. Och där har vi potensfunktion här, y är lika med c. Observa x upp till a. Det står här då. För fågelarter inom den här ön då. Här undersökningar visat att C är, så skriver jag här nu, I är lika med C som är 18,9. X upphöjt till, multiplicerar med X upphöjt till, A är 0,18. Och är frågan, hur stor måste en Ö vara för att man rimligen ska finna fler än 100 fågelarter? Om vi ska räkna x då, så har vi 18,9. X multiplicerar med x upphöjt till 0,18. Ska vara fler än 100, inte 1000. Okej, om vi dividerar båda led med 18,9. Så 18,9. Det här blir 1, så har vi x 0,18. Är lika med fler än ju, fler än, okej. 100 dividerar med 18,9. Upphöjt till, 1 dividerar med 0,18. Upphöjt till, 1 dividerar med 0,18. Så den här blir 1, så är det x där nu. Om jag ska räkna ut den så får jag parentes där. 100 dividerat med 18,9 upphöjt till en parentes igen, 1 dividerat med 0,18. Det ska vara 10,463 kvadratkilometer, eller ungefär 10,500 då, kanske. Jag vet inte hur er bok tänker. Ska jag titta? Oj, det var fel. 1383. Nej, 10,000. De har skrivit 10,000. 10,000 kvadrat. Jag fick 10,000 som det är i alla fall. Men ni får bestämma. Hur ska ni tänka? Men fler än i svaret, det ska vara mer än till och med. Så mer än. Ja, jag ska ta bort den. Det kan hända varför jag får den som jag får. Därför jag har inte avrundat. Det kan hända. Men kolla vad ni fick, och sen ni tycker att min är orimligt, så skriva på kommentarfältet. Är ni snälla.